Kväner, tornedalingar och lantalaiset är olika benämningar på en finsk-ugrisk minoritet och folkgrupp som delar samma språk, kultur och historia. Som härstammar från ett stort område som sträcker sig över de nordligaste delarna av Norge, Sverige och Finland. Folkgruppens benämningar har skiftat genom historiens gång. Och kvän tros vara det äldsta namnet som fortfarande används för folkgruppen idag. På grund av brist på omfattande forskning om tornedalingar, kväner och lantalaiset finns det mycket kvar att reda ut gällande folkgruppen. Historieforskning om kväner, tornedalingar och lantalaiset baserar främst på dokumentation av personer som inte tillhörde minoriteten själva. Detta beror på att kväner historiskt själva inte har dokumenterat sina liv skriftligt utan har levt efter en muntlig tradition. Med andra ord är dokumentationen främst gjord av människor som reste till folkets traditionella marker och innefattar inte minoritetens egna perspektiv. Vilket betyder att det ibland kan vara svårt att veta vad människorna själva benämnde sig som och vad egentligen skedde i deras liv. Det som hittills har påvisats i forskningen är att kväner tidigast benämns i skrifter från 800 efter Kristus. Alltså under nordeuropeiska järnåldern och i början av vikingatiden. Kvänerna beskrivs att bära sina lätta båtar för att fiska i de stora sjöarna i fjällen i det som kallas för Kvänland. I Ottar från Hålogalands berättelse. När han reser norrut från England landvägen mot Ishavet på 800-talet. På den här tiden fanns inte nationerna Sverige, Norge och Finland. Skandinaviska bosättningar sträckte sig efter Norges kust, södra Norge och södra Sverige. Ottar skrev att Svealand låg söder om de skandinaviska fjällen och att Kvänland sträckte sig över de nordligaste delarna på båda sidorna av Bottenviken. Han fortsätter att beskriva kväner som den största befolkningen i området kring den nordligaste delen av Bottenviken. I slutet av 1150-talet beskrivs Kvänland sträcka sig norr om Värmland ända till nutida Murmansk av den isländska abboten Nikolaus Bergsson. Under 1300-talet rådde politisk instabilitet i Skandinavien och kung Magnus Eriksson genomförde olika reformer för att få kontroll över markerna och riket. Under denna tid av reformer upphör benämningen kväner, samtidigt som birkarlar dyker upp i historiska svenska källor. Svenska kronan, alltså dåtidens statsmakt, ville utvidga sin kontroll ända till området norr och väster om Bottenviken. Kungen gav då uppdraget att bedriva handeln till verksamma handelsmän i området. Handelsmän som då benämndes av kronan som birkarlar. Enligt överenskommelsen Täljestadga år 1328 garanterade svenska kronan att birkarlarna utan hinder skulle få bebo och bruka detta område i norr och väster om Bottenviken och i gengäld skulle birkarlarna skicka skatt till kronan. Människorna i detta område har kunnat försörja sig genom ett säsongsbetonat nomadiserande liv med kombinerat näringsomfång som inkluderade bland annat jakt, fiske, samlande men även handel. Detta levnadssätt var i samklang med naturens cykler och lever ännu kvar genom kvänernas kultur i form av jakt, fiske, renskötsel, bärplockning, skogs- och jordbruk, mat och hantverk. Birkarlarna beskrivs leva och bedriva handel på samma sätt som kvänerna och är sannolikt kväner som får en ny roll i förhållande till den svenska kronan. Det var endast birkarlarna
som hade rätten att bedriva handel i området. En rätt som gick i arv fram till år 1550 då Gustav Vasas skattereformer tog direkt kontroll över det nordliga området. År 1340 började kung Magnus Eriksson benämna området som Lappmarkerna, varav Lappmarkerna norr om Ume blev handelsdistrikt för birkararna. Gränserna mellan lappmarkerna anpassades efter älvdalarna som var dåtidens viktigaste transportleder. Och där bland annat kväner och birkarar hade sina fasta boplatser. Under sina handelsresor kunde en del birkarar bosätta sig månadsvis i specifika fångstområden långt ifrån deras fasta boplatser. Detta seminomadiserande levnadssätt återkommer i historiska dokument från 1500-talet och benämns i källorna som Torneböndernas nyttjande av Kentaplatser. Kentaplatser var fiske- och slåtterplatser som de så kallade Tornebönderna brukade som tillfälliga boplatser som ofta nyttjades i generationer. Kentaplatserna kunde ligga på allt från några mils avstånd till tiotals mil bort. Resorna till Kentaplatserna skedde säsongsvis och kunde pågå i flera månader. Färderna gick ofta längs älvarna och under resans gång kunde tornebönderna bland annat jaga, fiska och handla. I det tornedalska kombinerade näringsfånget nyttjades renar som drag- och klövdjur i jordbruket. Men renen var även viktig för transport och möjliggjorde de långa resorna under alla årstider. Kentaplatserna kunde spela en avgörande roll för folkets överlevnad då stora mängder mat, inte minst fisk och djurfoder, kunde hämtas därifrån. Ibland övergick Kentaplatserna till att bli fasta bosättningar som från 1600-talet registrerades som nybyggen av svenska kronan. Från att benämningen kväner lyser i sin frånvaro i svenska dokument under 1300- och 1400-talen nämns kväner igen år 1518 av den svenska kyrkomannen Olaus Magnus. I hans bok Historia om de nordiska folken skriver han att kvänerna var de som skötte transporterna till Norge. 200 år senare, alltså mitten av 1700-talet, skulle den nordliga gränsen mellan Sverige och Norge dras. Den norske gränskommissarien Peter Schnittler intervjuade då personer i detta nordliga område som benämndes Kvälland. Området var mångkulturellt och beboddes bland annat av kväner. Baserat på intervjuerna placerade Schnittler Kvänland i Torne älvdal med biflöden upp mot den nordliga kusten. Sammanfattningsvis har detta finsk-ugriska folk haft många olika namn genom historien. Benämningarna har främst skiftat utifrån svenska statens intressen och utomståendes betraktning av folkgruppen. Kainolaiset, lantalaiset, tornebönder, birkarar, nybyggare, finska kustbönder, tornedalingar, kväner är några av namnen. Redan från vikingatiden var de finsk-ugriska kvänerna bosatta vid och efter älvar norr om Bottenviken. Folket hade ett seminomadiserande levnadssätt med blandade näringar av jakt, fiske, samlande, renskötsel, handel och jordbruk. Denna typ av leverne har varit det främsta sättet för kväner, tornedalingar och lantalaiset att försörja sig ända till mitten av 1900-talet. Kväner har säsongsvis rört sig över stora distanser i det område idag som är norra Sverige, norra Norge och norra Finland. En del kväner migrerade bortom älvdalarna och Bottenvikens kust och bosatte sig i det område som idag tillhör norra Norge.
Kvänerna är erkända som nationell minoritet i Norge och ingår i den nationella minoriteten tornedalingar i Sverige. I Norge är kvänernas språk kväänska och i Sverige meänkieli. Dagens finska, kväänska och meänkieli har alla utvecklats ifrån gammelfinskan, men har under historien utvecklats åt olika riktningar till sina egna språk. Kvänerna har en gemensam flagga och kvänfolkets dag firas både på den svenska och norska sidan den 16 mars. Kvänfolkets dag utgår ifrån kung Magnus Erikssons brev den 16 mars år 1340, där han bekräftade birkararnas rättigheter att bo och verka i lappmarkerna. Kväner, tornedalingar och lantalaiset har alltså varit bosatta i denna nordliga region långt före Sveriges gränsdragning och kolonisation. Dock har denna folkgrupp varit till stor del bortglömd i historieforskningen. Att kvänerna har en muntlig tradition och varit föremål för olika benämningar i historiska dokument kan delvis vara en förklaring till varför folkgruppen har blivit osynliggjord i forskningen. Idag benämns folkgruppen som tornedalingar, kväner, lantalaiset. Att en folkgrupp har 3 benämningar kanske kan upplevas krångligt. Men i och med att folkgruppens alla namn genom historien kanske inte 3 är så många. Se on meidän maa,